allihopa, välkommen till video. Idag har jag med mig William här. Jag länkar hans kanal i beskrivningen, så checka gärna in den och prenumerera på honom också såklart. Så vi tänkte i alla fall köra Electrochock Challenge, med, alltså när man ska rita på typ handen och sen ska man, ja, och så ska man så här få typ en chock eller vad man ska säga. Går ju bra. Ja. Ska William börja eller? Okej, vi tänkte börja på handen. Vi ska köra, först är det Williams hand, sen är det min hand, sen är det typ Williams ben, sen är det mitt, ja, ni fattar. Så jag ska börja köra på Williams hand där. Det är inte jättestor. Vill jag bra? Så tjockt. Det var ju typ skönt. Okej. Sådär, det där är nog bra. Ja. Du får lägga den på sig bra. Okej, är du rädd? Ja. Känns det inte så får man köra? Inte du visste, du visste. Kändes det? Alltså, jag tror det känns. Du får göra på dig själv. Det är Tom i skola. Eller Tom i skola. Tom i skola. Vad är det? Jag har ingen aning. Vad gör? Vad händer? Det är normalt. Så. Så. Så, tryck nu. Nej, alltså, det gjorde inte jätteont, men det kändes. Alltså, man var lite rädd, nästan. Ja. Det där går också. Jag körde av klubben. Okej, men ska jag köra på mig, eller? Mm. Eller du får rita på mig. Mm. Du är snäll. Ja. Du är snäll. Okej. Okay. Jättesnäll. Jag vet. Kände du någonting? Jo, där kände jag. Alltså, min kamera är såhär bäst. Det där går sönder, eller går sönder sen. Okej, ska vi köra på... Men mitt går så fett ont, tror jag. Okej, okay, så ska vi köra då? Här. Ja. Var inte oschysst mot den här som jag var. Jag håller in telefon hårt så inte jag gör och drop så jag ser den skillnad. Så. Nej, där den. Så. Åh jävlar. Du är på. Nej, där ska du känna. Nej. Ja, vad har du gjort då? Ja. Flera dagar också. Alltså det här ska du få känna en sån, så jävla hårt. Okej då, här. Den där, jag hör. Gör den på. Nej. Den heter ju video. Vad gör jag? Jävlar, din telefon alltså. Så. Helvete! Ja, din telefon är fucked up. Jag vet. Jag har tvätta den. Men man kan ha så. Ja, man kan ha. Ja. Nej, men... Så, det känns fortfarande. Helvete, okej. Okay. Var ska vi känna dig då? Jävlar, vad satt jag. Man kanske inte ska ha i ansiktet eller något sånt, för det kanske är farligt. Ja. Jag tänkte här. Kan testa här på. It's going to be. Okej, men lite, för annars kommer... Nej, vi kör bakom här, så slipper vi. Okej, här.
tror jag. Ja, typ här. Nacken. Nej. Eller? Jag känner. Inte, nu får du inte mycket. Nej. Den här pennan börjar bli dålig. Mm. Nu räcker det så. Okej. Okay. Jag är rädd nu, jag är fett rädd. Känns det? Har du knäppt? Nej, jag har inte. Okej. Nej, jag är fett Känns det mycket eller? Ja. Okej, vad är det på mig? Inte så mycket. Nej, nej. Det var mycket. Nej, det är bara en... Jag ska stå. Och duscha sen. Ja. Och duscha sen. Men du får räkna ner så att jag är beredd. Jag lovar, du kommer inte att räkna ner. Ett, tre, två, ett nu. Känner du att sticktes till i nacken bak? Jag, alltså, jag tror jag fick några nerver eller någonting. Jag ställde just. Jag var så här med huvudet typ. Du bara... Okej, okay. Vad ska vi köra nu då? Vi kör... Jag vill inte göra så här. På foten? Ja, men... det finns typ en sån här som går typ ut av foten. Blodåt, ja. Vänta. Nej, men jag, den här knölen. Den här. Nej, men jag tänkte titta. Okej, då är vi tillbaka här. Och nu har vi tänkt köra på foten. Jag tycker det nu. Jag vet hur ont det har gjort. Nej, men du får fortsätt. Jag blir bara så jävla rädd. Jag är så jävla rädd. Det har gjort ont, det har gjort ont. Nu är det fett ont. Okej, det gör det inte. Alltså det gör bara ont i någon sekund, men... Jag vill inte komma på samma ställe som det är. Jävlar, det är ju så jävligt. Okej, det där var ganska schysst. Och då är det nåt. Ja, vänta. Jävlar, titta vad mörkt det är. Jävlar, det driver mig. Va? Jo. Ja, nu går det bra. Jag är beredd. Det känns inte. Vad fan? Nu är jag bra. Nej! Åh, fy fan. Okej, men ska vi köra typ på det här... ryggen eller någonting. Varsin, sen slutar videon. Här vi kör här på ryggen. Okej, nu kommer vi köra på ryggen. Och det är det sista som vi gör. Kör ner det här. Ja, typ här vi... Och säger man nästan lite över midjan. Det var ont. Jag vet att det var ont. Det här är det sista vi gör. Sen... Det är inget mer i mig, tack. Sen... Jag är fett rädd och så. Sen avslutar vi videon. Räkna ner. Va? Räkna ner. Jag ser det. Alltså det är jävligt. Jag hörde inte ens vad du sa. Jag bara, jag räknade ner. Längre ner. Jag bara, längre ner. Jävlar, nej, vill jag. Det var inte så stor. Det var inte jättestor. Det är visst skit. Nej, det är inte riktigt. Men det är så här bara. Va? Det är så här bara. Oj, helvete.
William, nu räcker det. William! Okej, okay, jävlar, det här kommer bli skit. Kan du se? Va? Nej. Du var så här stor, menar jag. Tack för att du tittade på den här videon. Ja, så. Glöm inte att prenumerera, gilla och gå in och checka Williams kanal. Vem tog på? Finns det nere. Ja, så syns vi. Ja. Bye.